Dort. Kör. Snabb start från tre Tipsy Face som tar hand om ledningen. Leder före nummer 10 Donna Wine. Från början galopperade både 4 Ertan Berit, 5 Sarin och lite senare också 7 Niras Bright Silla. Tre Tipsy Face före 10 Donna Wine följde av 2 Dollar Dream 9 Nixon Run. Sedan nummer 1 Ritz Fairy Tale, 8 Family Dream ET och där bakom favoriten nummer 6 Super Alice. Bra start ifrån 3 Tipsy Face. Inget snack om saken. Adrian Colgini skickade hästen till ledningen direkt och nu kan vi vänta oss att han säkert håller åt jämnt tempo och att Tipsy Face också blir att räkna med hela vägen till mål. Första 500 meterna efter en 18,2. Då kommer nummer 9 Nixon Run fram snett utvändigt om nummer 3 Tipsy Face. I rygg på ledan 2 Dollar Dream utvändigt där nummer 10 Donna Wine. Tredje par invändigt för nummer 1 Ritz Fairy Tale. Har på utsidan nummer 8 Family Dream ET. Sedan avslutar 7 Niras Bright Silla. Och favoriten nummer 6 Super Alice. Samtidigt som man når 1000 meter och då har man öppnat om efter en 19,5. Inget speciellt tempo. Vi kan väl vänta oss att både Kenny Ecke med 8 Family Dream AT och att Stefan Söderqvist med 6 Super Alice kommer till att påbörja attackerna när vi går ut på sista varvet. Och det gör vi med 3 Tipsy Face först. På utsidan nummer 9 Nixon Run. I rygg på ledaren 2 Dollar Dream utvändigt där 10 Donna Wine. Tredje par invändigt nummer 1 Ritz Fairy Tale. I andra spår nummer 8 Family Dream AT. Och sedan avslutar 7 Niras Bright Silla och nummer 6 Super Alice. Nu är de ute på sista bort långsidan. Ja, vi ser att Adrian Colgini han kämpar lite med Tipsy Face. Inte helt enkel, han får vara efter hela tiden. Och nu ser vi också att Kristoffer Eriksson ser kanske detta och sätter upp tempot med nummer 9 Nixon Run utvändigt. Så är de på väg då fram, nummer 8 Family Dream ET och en längre ut nummer 6 Super Alice. Nummer 3 Tipsy Face, nummer 9 Nixon Run, tredje häst nummer 2 Dollar Dream och där utvändigt nu kommer favoriten 6 Super Alice. Ja, gott gående men fortfarande en bit fram till då ledaren nummer 3 Tipsy Face. 3 Tipsy Face, 9 Nixon Run, där bakom nummer 8 Family Dream ET, 2 Dollar Dream och så 6 Super Alice. Ser lite kämpigt ut i tredje spår för favoriten nummer 6 Super Alice som fortfarande har en bit fram till ledaren nummer 3 Tipsy Face. 3 Tipsy Face leder, 9 Nixon Run finns på utsidan men det är 3 Tipsy Face som leder. 3 Tipsy Face före nummer 9 Nixon Run och på väg mot segern. Nummer 3 Tipsy Face. Adrian Colgini i vinnarcirkeln efter att Tipsy Face har vunnit sin första seger. Var det vädret som var för jävligt eller vad sa du? Ja, precis. Och vinden. Vinden, men nu vinner du i alla fall. Tipsy Face första segern i karriären. Ja, nu går vi som vinden. Hästarna är på gång och det här är ju en fin, trevlig liten mär som... det har varit lite strul fram och tillbaka. Med olika små skitsaker som gjort att det har tagit lite tid för henne. Men nu är hon väldigt fin och hur trevlig som helst att köra. Hon svarar bara på häst hela vägen. Då var det inga problem ikväll? Nej, det var det inte. Hon sprang bara och väntade på de andra hela tiden. Så det var skönt att Kristoffer kunde komma upp och hjälpa mig lite. Mm. Il Boscaiolo på V86, vad säger du då? Ja, kanske. Han fick ett lopp i kroppen förra veckan. Var lite seg. Jag kommer ändra lite på utrustningen på honom idag. Och hoppas att han är lite mer på alerten för att det där loppet ska han duga i om man bara är sig själv. Så ska vi få se Typhoon Face snart här också innan V86, det blir ju kul va? Ja, det blir spännande. Han är ju, ja det lyser om hästen som man längtar efter att få köra ut med sådana hästar i lopp. Så det ska bli intressant. Dante ska ut och köra nu snart också 2 lopp. Hur går det för han då? Ja, den här i nästa Fanucciam, den är väl ganska strulig. Jag är nöjd om man bara tar runt hästen och får lite fina pengar. Sen Terminator Face kör han från något bakspår. Den har väldigt bra spår, eller väldigt bra skitspår har han, men han har väldigt bra form. Och jag tror att han kan räcka i det här loppet även fast han har dåligt spår faktiskt.
oavsett om hon skulle köra fram i döden eller vad han gör, för att han är rätt bra den hästen. Du eller brorsan, ni lär dyka upp i alla fall någon gång till här ikväll i vinnarsäcken då. Ja, det hoppas vi. Grattis. Tack. Då har Adrian precis vunnit med Tipsy Face.